kids are going well? Vi svänger upp i skogen här. Ja.
Lite enduro, vansklig som ni säger. Mycket stora stenar. Välj ett bra spår. Ha gärna bra avstånd för det är lätt att få stopp. Ja. Så låt den som kör före, låt den ha kört en stund före. Det är väldigt, väldigt lätt att få stopp om man hamnar i fel spår. Ja. Annars är det bara att köra. Ja, ja bra. Jeg måtte stoppe en gang til midt i der, for du stoppet jo oppå.
nära med en handgard så beskyddar henne mot kvistar och. Kult da. Ja, det var skapt her inne. Ja, deilig. Her er det hullet i gulvet. Ja, Victor går først, så vi er trygge. Här har vi era sängar, här ni ska sova. Här har vi sängar, Mattias. Oj, det är god ventilation här. Men kolla det här, ingenting är mögligt. Nej, det är ju förvånansvärt. Ja, men det blåser ju igenom. Det regnar ju säkert rätt igenom också. Ja, golvet ser jävligt mjukt ut bara sånt här. Ja. Det är nog jävligt. Jag var närmare där.
får vi köra, han är lite lättare att ha lite fart. Høyre der. Det går faen vei der også. Å, fy. Jeg tror jeg skal få pisket rundt igjen. Å kjøre gress, ser ikke hva som er under.
Fy fan vad fint. Ja, här är kalasbra att köra. Ja. Toppenställe. Men jävlar vad varmt. Åh, oh, jag ser det röd ut. Ja, nu blir det lite mer grusväg det sista tyvärr, men ja, ja. Så är det. Vad sa du nu? Det blir lite mer grusväg nu, vanlig grusväg. Ja, ja, ja. Det är grejt att få lyfta lite. Ja, absolut. Skål. Alltså.
se vad han går. Alle veier, ass. La oss ta den litt bakover. La oss prøve oss å... starten, og så tar du den mens du står på siden. Der! Prøv på andre siden. Ja, bare ja. Sånn, ja. Ja, det gikk å holde meg. Ja, det er vanskelig å kjøre ned også. Ja. Men det gikk å holde meg her også. Vi er safe. Å faen! Så ikke det. Hadde landet her nede da.